Blåser mig in i rummet, sådär. Fan, har jag blivit fläskig eller? Har jag blivit glåmig? Jag måste bli mer attraktiv i alla fall om jag ska kunna snärja Peter. Få en ring på fingret, det vill jag. Jag vill gifta mig med honom. Vad skulle Eva Dahlgren ha gjort i det här läget? Alltså more straight. Åh, fy fan vad jobbigt. Jag är så jävla trött. Vill man ha lite fnittriga fötter och fina vader och smäcker mager som en plywood skiva, då får man faske med ligga i alltså. Som Eva Dahlgren. Får jogga som en ängel i ett rum. Vad är mina cigaretter? Vad fasen är mina cigaretter? Nej, de är inte här. Jag är en firestarter. Jag gillar höga farter och släppa ratten och ta risker. Peter han har sitt och jag har mitt. Jag joggar för att bli fett. Jag har en lätt mani. Det beror på att jag är ett geni. Jag gillar HV70. Det är ett lag i mängden. Jag heter Lasse Maja. Nej, det är inte Rita. Birgitta, sluta peta. Titta långt där borta. Nu är jag där borta. Alltså är folk dumma i huvudet eller? De som springer maraton. 4,2 mil så här med bajs innan det slängs benen. Är det att prioritera livet? Tycker jag inte. Det här är värre än när jag stöpte ljus nere på Gotland. Det var fasen det tråkigaste jag gjort alltså. Då är man ju faktiskt på riktigt galen. Alla som stöper ljus, om ni hör det här, det är bra att ni gör det. För jag tycker att det är för tråkigt för att jag ska göra det. Går otroligt långsamt för er där fram. Hallå, är det ett gäng veterinärer eller vad är det för yrkesgrupp? Jag tar höger här för att bli av med honom. Vad är 17? Jag svänger ju inte höger. Vad är det här för trams? Jag tar höger här då. Nej, jag blir inte klok på det. Vad är det märkligaste jag varit med om? Plötsligt är det jag som är förföljaren och den som är bytet. Nej, den där rackaren. Nu gör jag ett sista försök. Åh, gud. Mot nya mål. Jag springer in här. Oj, nej! Nej! Åh, nej. Jag somnar lite här, vilar. Nu fattar jag. Det är för att bajset värmer benen som de gör så. Det var ju enkelt. Ja, då kör vi vidare. Alltså, nu måste jag ta reda på vad det här är. Ska vi se här. Va? Var ända in i saltpastillens havsorkan. Jag är ju på ett släp. Och jag släpar efter den där rackarns bilen. Hallå? Har ni sett att jag är bakom här? Att jag inte har fattat det. Jag måste ha tänkt på något helt annat och råkat köra ombord på det här släpet. Vad kan jag ha tänkt på? Gud vad jobbigt. Ska jag försöka stretcha här då? Jag tar en lilla. Då stretchar jag sidmagmusklerna. Nej! Ja! Ja!